Den här satiriska lymmen påstår att gubbar har grått skägg, att ansiktena deras är rynkiga, ögonen dryper tjockt slem och plummonträskåda. Att de har riklig avsaknad på vett och därtill mycket svaga knäleder. Jag har på sistone, varför vet jag inte, förlorat all glädje. Försummat alla mina sedvanliga övningar och sannoliken har mitt svårmod blivit så tungt att denna härliga byggnad, jorden, tycks mig som en öde klippa. Till vem skall bära livets hån och piskrapp? Förtryckans våld, den mäktiges förakt, avvisad kärlekskval och lagens tröghet. Ämbetens oförskämdhet och de sparkar som tyst förtjänst får av odugligheten. Den som gav oss ett så vidsträckt förstånd att se framåt och bakåt gav oss inte denna förnuftets gudalika gåva att mögla oanvänt. Verklig storhet är att inte gå till strids med verklig orsak, men börja krig storvulet om ett halmstrå om äran står på spel. Varför skulle det inte kunna vara en juristskall? Var är nu hans lagvrängerier, hans spetsfyndigheter, hans rättsfall, hans kontrakt och hans knep? Varför låter han den här råa lymmen dänga honom i planeten med en lurtig skovel utan att stämma honom för större våld än nöden kräver? Den här karn kan i sin tid ha varit en stor jordagudsköpare med inteckningar. Hypoteksbrev, tingboksutdrag, dubbla säkerheter och ägandepapper. Är då detta hans tingböckers sista tingbok och hans säkerhet och säkerhet? Att få sin dubbelsäkrade skalle full med dödsäker mull. Stackars Jorik. Jag kände honom, Ratio. En man med oändligt skämtlinne. Alldeles utmärkt uppfinningsrik. Han har burit mig på ryggen 1000 gånger. Nu ryser jag när jag tänker på det. Magen vänder sig på mig. Här hängde läpparna som jag har kysst gud vet hur ofta. Var är nu dina kvickheter?